Hej och god morgon allihop och välkomna till dagens vlogg. Idag så ska vi nämligen fara in till Stockholm ska vi göra faktiskt. Och kanske ni undrar vad vi ska göra där, eller kanske ni inte gör förresten. Ni har ju sett thumbnail och titeln på den här videon säkert. Men vi ska fara in dit och sen så ska vi faktiskt dra till Jamp. Nya Jamp i Värmdö. Testa den parken, se hur bra den är egentligen. Men jag är fett stolt på att testa den här parken i alla fall. Jag har varit såhär jättetaggad ända sedan den öppnade. Vi hade tänkt åka dit på öppningsdagen som var förra lördag. Men så kunde vi tyvärr inte då som att vi var tvungna att jobba. Idag så jobbar vi inte. Vi ska dra in dit nu. Jag håller på att gå ner till tågstation. Så ska vi se, nu möter upp Joel där nere. Så vi drar ner till tågstation och så ser jag er där. Hej och god morgon. Hej, titta vad som står där. Där borta står ett sådant sån här tågfordon. Vi ska till Stockholm då. Vi ska till Jamp i Stockholm och hälsa på lite. Vi sa förra veckan vad vi drar dit idag, och det gjorde vi med. Så Max är redan där uppe. Snart då. Så kommer vi 11. Det kommer vi 12. Det är typ samma tåg som vi tog till Säfsa. Tåg i Bergslagen. Redo för train time. Mukbang, Joel startpack för resor. Vadå? Smoothie. Till fan vad det är. Ananas, guava, lime, flax, seeds. Och sen boba. Här har vi Gainy Smack. Två stycken. Yeah. En för dit och en för hem. Få lite vatten. Oh. Den här var skittung i väskan kan jag lova när jag kom hit. Och den kommer vara hela dagen också. Jag kommer säkert inte dricka något av när vi kommer till jobb. Den här är så jävla god. Den där är fan nice. Ja, vattenmelon och kokosnöt. Och sen stickers. Det är viktigt. Risfrutti, banan och proteinbar. Jag är så jävla trött. Alltså. Jag var nära att säga att det var tidigast jag har gått upp på länge. Men det här är jag fan praktik så då går jag upp 5 på morgonen. Det är ju typ annars den här tiden vi brukar åka när vi ska någonstans. Vi åkte ju typ så här. Förr, nu åker vi typ bil till Jamp. När vi jobbar typ 10. Då åker vi 9:30. Men förr åkte vi tåget 8:25. Man sparar tid. Jag behöver det. Okej, så nu så har vi anlänt i Hallsberg och vi gjort. Här har jag fan aldrig varit innan. Det påminner lite om, vad heter det? Om Västerås när vi gjorde byte, när vi skulle till Snowcamp. Så vi kände igen, eller vi kände inte igen oss, men vi tyckte det såg ut som Västerås åtminstone. Så det har varit lite så här tågändring och grejer nu på vägen till Stockholm. Så vi ska hoppa på ett annat tåg här. Men ja, det ska nog inte vara några problem. Det gick typ bara några minuter senare. Då åker det här via typ Örebro eller någonting istället. Vi kom ju till Stockholm hur som haver. Vi bokade platser på det här. Nej, vi har inga bokade platser på det här. Oh, den är dubbeldäck. Wow! Första gången jag åker dubbeldäckad. Ja, då sitter vi garanterat på övervåningen i alla fall. Om man får välja plats också, då bara... Oh. Hej! Ja, vad gött alltså. Tjena i morse allihopa. Nu har vi landat i Stockholm. Arlanda har vi gjort. Vi har landat med tåget har vi gjort. Vårt första stopp är Burger King. Käka lite. Men efter vi har käkat här då tror jag vi far vidare. Bort mot vår slutgiltiga destination idag. Som är Jamp. Där vet jag. Fuskpella alltså. Ändå tog vi hans tåg senare. Det är så jävla stor skärm. Som ni hör på oss är vi inga rutinerade stockholmare. Vi tycker Linköping är stort. Tänk er det här då. Det är fan fett stort. Nej, men vi beställer bara börjar så snackar vi mer sen. Now we're on El Metro. Vi gick förbi såna gates, slippa och så bara, oh, nu är vi här. Oj, nu kommer det låta. Inte så jättemycket. Och sen hittar vi en sån här. Cool jävla automat. Oh, jag fick hjärtattack, jag trodde det var den här vi skulle åka. Nu är den här kvar, tunnelbanan, sen buss. Och sen är vi på Jamp. Jag har redan preppat. Oh my god. Jag tar mitt Jampband för att sätta på min klocka i morse. Jag vill ju flexa det. Det kommer om typ 2 minuter. Sen jävlar, första åkturen med tunnelbanan. Okej, nu sitter vi på bussen. Dags att fara bort emot Värmdö. Eller Gustavs... Inte Gustavsvik, vad heter det? Gustavsberg. Ja. Yeah boy. Nu är det sista åkturen kvar, känner vi där. Fan vad gött alltså. Då jävlar blir det köra hoppa. Det blir kul att testa den här nya parken. Är det någon av er som kollar på den här videon som har varit där nu? Skriv ner i kommentarerna i sådana fall. Jag vet inte, vi kanske träffar några av er som kollar på den här videon nu. Det kan hända att vi får gå lite. Titta där, där är Max. Han är ju där, han är på Jamp. Vart hittar jag centrumet där? Ja. Men alltså det är inte så jättelångt. Vi kanske åker förbi där med bussen ändå. Så. Bara skrika att de ska stanna. Sen jävlar sen. Okej, så vi har nog hittat rätt nu med bussen och allting känns det som faktiskt. Är nu på väg bort mot Jamp och försöker hitta lite med kartan och grejer. Lite blandning mellan vanliga mapsen och så här Snapchat-kartan för att hitta vart Max är någonstans. Nu vet vi liksom att där han är, dit ska vi. Om inte annat bara dratt
till sitt hotell eller något. Han ska sova på hotell nu för han ska jobba både lördag och söndag. Det är lite så här fin, man ska säga lite halvfint område eller man ska säga. Det känns som så här kust så här, område fast det inte är vid kusten. Jo, det är det. Inte precis vattnet så här nära. Nej, men hela Stockholm är ju basically öar så det är inte lustigt att ligga vid kusten i sådana fall. Men östkusten är det i alla fall. Nu, ajt. Vi har det här alltså. Vi är där om typ en kvart kanske. Gang, gang. Cheers. Nu så är vi fucking nära alltså. Det är varmt där med från ja, det har varit så här typ nästan minusgraner i 2 veckor. Men idag så blir det varmt när vi ska vara inomhus. Vi vet att vi är nära. Nu är det liksom gångavstånd på riktigt. Riktigt jävla taggad på att testa den här parken alltså. 2 supertramps. Alltså det måste ju vara skitstort eller? Det första jag har var 2 supertramps. Och så har de en stor fet airtrick också. Som i Linköping så har vi ju en airtruck som är smal då. Men här så har de ju en airtrick som är liksom, den är lika bred som den är lång. Så det ska bli sjukt kul att testa en sån. Jag tror fan jag ser det alltså. Tror du ser det? Det är en utstickande byggnad där och det jag brukar vara lite sådär. Vi sticker till ingången så kör vi alltså. Nu är vi här inne, titta den här stora feting airtruck de har här alltså. Den är ju grymt mycket större än våran i Linköping. Nular den eller? Jag har kunnat den här länge. Men du har klinat upp den i jävligt. Jag har klinat upp den. 360 dive roll. Jag slammar ett hårt på. Jag har fått kontroll på den. Det där har vi hittat en grabb också. Det här är Max. Ni har hittat honom i tidigare vloggar. Bästa bilden till exempel. Det vann du. Det vann jag gjorde. Kung. Sämsta bilden var jag. Kör något då. Du också. Jag har bara tänkt filma Joel. Ställ den där trekanten på. Du hjälpte till bro. Expose. Backflip. Backflip. Dags att testa foamfit, det måste säga HP. Hög performance, hög performance eller utförande. Haka supertramp. En hög utförande sak. Den här är sjuk alltså. En av de bättre supertrampsen vi har varit på känner jag. Man kan jämföra den faktiskt med snowcamp. För den är ganska bra alltså. Ja, jag tycker vi kör lite här så får vi testa och se hur bra den är. Vi väntar och hopp. Ja, studsmattan är upptagen. Nej. Just det, vi har en till sak att påpeka. En sak som inte Linköping gör. Här får man dubbla och trippla och quadda och quinta. Där borta får man inte göra mer än en. Hallå tjejer! Hej hej! Vi har en YouTube-kanal! 1, 2, 3! Ja! Nej! Ah, nej! Så landade jag inte på film! Dubb 14, försök nummer 2! Ja! Så jävla bra! Snyggt! Hey. Okej, dags för mig att köra lite flips också. Ni har inte sett mig köra så mycket jag. Jag ska köra lite, en simpel kaboomline. Jag har haft lite ont i ryggen ett tag så därför har jag inte kört sjuka grejer. Jag ska banga lite i foampitten och på aircracken sen. Men inte riktigt mycket av supertrampen, men en fett goddig att köra på det. Jag ska försöka dra någonting här, jag bryr mig inte om ryggen bajar ärligt talat. Vi ska köra en lite kaboomline som sagt, för de var så förbannat sköna att köra på den här supertrampen. Rätt så skönt att köra. Ska ni köra kaboom, kör på den här om någon studsmatta alltså. Eller vilket trick som helst, den är görskön den här. Den får faktiskt en 10 av 7 av mig. Det är inte många grejer som har fått det. Det är snowcamp, det är Bastard Burgers och den här supertrampen som har fått 10 av 7 än så länge. Och mina dubb 14, jag har aldrig gjort en så här clean någon gång. Jag chillade här liksom. Tja, ni är bäst så att ni bara vet. Tack så mycket tjejer. Bra är ni. Approve. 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 Fan, vad sa du? Full in typ en och en halv. Jag tror du är näckat där. Bra första hopp. Jävlar! Du ser ju! Jag är svinnära! Jag är så rädd att få upp i bilen där. Ja, balken är ju rätt nära. Visst är den då? Ja, eller jag bryr mig inte, för jag hoppar ju så jävla lågt. Men ja. För dig som hoppar högt så... Ja, ta supplet sa du! Ja, från det här ja. Jag sa ingenting om kanten. Det är för mycket gärnis. Jävlar! Shit, vad äckligt! Jävlar alltså! Det är framgade. Vad platt jag landade med vaderna! Okej, så Joel försvann lite, så nu ska Max och jag gå på jakt efter Joel. Nej, han försvinner, han ska ladda på telefonen eller någonting. Så... Okej, vi är på jakt i 5 sekunder och redan har vi hittat honom. Ganska så bra ändå faktiskt. Han satt en halv flaska vatten och laddade mobilen. Vi är fan döva. 17.18 går bussen. Åka så tidigt. Ja, vi måste föra in den här båten. Jag vet inte, jag ska sova här. Jag ska sova ett hotell. Inte med någon annan.
Jo, kanske. Värmda marknad heter den där busshållplatsen. Annars finns 17.26. Då är vi där 18.03. Från Värmda marknad till Stockholm central. Har du kört mycket där igen? Jag har kört lite här, track man. Jag kan köra något på superkrappen. Helskruv, stock, full X2. Nästan. Vad tror du han ska göra? Kasta dig. Yeah. Nej, nej, det var någon. Jag trodde det var rätt. Inte landa på fötterna. Okej, sista flippen för idag. Det är att köra en kvarstor för max. Det är lite mer än vanligt också. Åh oh, jävlar, det var inget att stå. Bra! Säger du? Behöver han något att luta sig? Kan inte du hålla emot? Hejdå kompis. Hejdå kompisen. Så vad säger vi om nya jump här i Värmda då? Jättebra! Jag chillade alla mina tricks, jag gjorde. Och det var liksom, på stripbacken brukar jag ta i som fan. Tog inte heller i. Och sen inte på dubb-14 heller. Alltså supertrampen var ju fett skön. Tyckte foampiten var rätt skön också. Den är ju lite oskön att landa i som att alla kuber är nya. Det är inte liksom hunnit bli så mjuka som man vill att de ska vara egentligen. Det var rätt så gött ändå faktiskt. Vad ska vi säga såhär, overall-betyg på parken. Typ en 5-7. Men foampiten måste erkänna inte var så skön. Och sen airtracken, den var lite hård var den. Men den var rätt så skön att köra på honom. Förhoppningsvis så drar vi hit någon annan gång också till jump här i Stockholm. I rate very good. You rate very good, yes. Så nu är vi framme inne på station här i Stockholm. Det pissregnar ute alltså, gör vi. Det är världens jävla skitväder. Ja, vi är under taket liksom. Tåget kommer väl om typ där. Ja, en halvtimme är det. Jag börjar bli trött nu. Ja, jag med. Måste hypa upp lite på tåget eller något. Starter pack. Sista dryckerna för idag. Och så, vänta, har vi en tray? Hej. Fan, då vill jag ha min iPad. Vänta, jag känner att du sitter längst ut. Ta ner min väska. Tack. Så. Dags för att dra upp min tray. Jag höll på att få med hela tidningen och skit också. Jag ska fan kolla på Avengers. Jag har inte följt det. Jag har bara sett de två sista. Fett bra. Det är mer säger inte om någon inte har sett dem. Vi ser. Jag ska inte spoila. Men hur stärker det för en resa hem eller? Cool för plundargäng. God morgon. Fan trött. Den är ju bara 20:30 på efter... Inte eftermiddag. På eftermiddagarna. Fett. Fast det är ju på eftermiddag. Eftermiddag är det ju. Ja, tekniskt sett. Nu är det som att vi är snart framme i Linköping. Nej, men det har varit en rätt så kul dag i Stockholm. Så det är jättelänge vi var inte där. Vi var typ i Stockholm i 6 timmar bara. Men det var ju kul när vi var där. Mer Stockholmstrips blir det. Och då försöker vi få med lite mer folk också så blir det ännu roligare. Kanske bil, för det var inte så svårt ansåg jag. Slipper vi åka tåg. Men det är rätt så skönt att åka tåg också. Det är svårt att sitta och kolla typ på YouTube när man sitter och åker bil. I alla fall den som kör. Det också är det mycket byten om man tar fel och billiga tåg. Ja, som vi gjorde nu då. Nej, men det är bra att resa billigt. Det är så man ska göra. Nej, men i alla fall jag hoppas att ni gillade videon. I så fall får ni smash till på gilla-knappen. Du ska ju knappen också. Det är det många som har gjort. Nej, jag ska gå och äta. Men det är bara så här plugga det i fall om någon vill. Liksom. Jag är lite trött också. Okej, allihopa. Nu så är vi framme i Mjölby. Vi har käkat pizza. Dags att avsluta dagens vlogg. Och som jag sa förut, glöm inte att trycka på gilla-knappen om ni tyckte att den här videon var bra, för jag tyckte den var bra faktiskt. Jag tyckte det var kul. Det var en rolig dag i Stockholm. Men hur som helst, om ni gillade videon, se till era polare och kolla på den här videon också. Så kanske den sprids lite mer, vår kanal sprids lite mer, vi får mer visningar och kan göra mer videos. Bra för allihopa. Så är det bara. Nej, men i alla fall, vi syns i nästa video nu. Vart ska du? Hej då allihopa. Hej då!